Jaha, ja. Så här var det idag då. Vad ska jag göra för något? Jag ska upp på 115 kilo. Och så ska jag, första sättet ska jag se så många, jag gör så många jag klarar av. Så jag håller på här nu, jag värmer på stången lite. Ska fortsätta värma på 60 stycken kilogram. Så länge jag har lite styv känsla i bröstet, lite stel muskularitet, men inte mer än det, och det är mitt bra bröst, så då tror jag det inte alls är lika farligt, utan bara lite stelhet, få mjuka lite. Jag är ju så snäll mot det här som jag har haft problem med, så jag masserar ju här så mycket, så här blir ingenting alls. Får försöka få in det också, prioritera lite. Och nu mer, oj, hoppsan hejsan. Nu har jag på 100. Jag kommer göra en 10 på det och sen en 20. Sen kommer jag gå på 15 och kanske en 10 på det innan jag börjar. Varför jag en 20? Dels jag ska reppa, då får jag in liksom, jag kommer in i det. Därför vill jag en 20 på 100. Och sen är det så att 115 kilo ska symbolisera mitt framtida mål som jag tränar mot. Så ska det vara 50% av det. Alltså 50% av 230 kilo. Så kan jag inte göra då 20 reps på 100 och rädd för att jag ska slita ut mig, då är jag så pass dåligt tränad, så då behöver jag tänka över väldigt mycket innan jag anser att 20 reps på under 50% är för hårt att värma upp på. Bara en liten tanke jag vill dela med mig till andra som kan tycka att det är farligt att värma upp för mycket för man tröttar ut sig. Och sen är det träning, så är det träning. Man behöver inte. Då är det bara nyttigt att få lite mer. Ja, då ska jag köra nästa set på 100. Det här kommer bli, ja, jag tror jag gör en 20 för att få igång systemet. Det där var, oj, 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 nu ramlar ni. Det var jobbigare än vad jag hade hoppats. Så, nu har jag magnesium. Jag har taggat till lite här, höjt volymen lite. Satt på en bra låt, vattenkammad. Så nu kör vi, så ska vi se. PB 30 rep, så jag vill försöka slå det. Så i alla fall 31 skulle vara kul. Stycken repetitioner. Jättekul. Nu är det ju som så här att man vill ju testa lite olika vinklar och sånt och se hur det ser ut liksom. Allt handlar om vinklar. Vartifrån man ser lyftet. Kör vi set nummer 2 på 115 kilo. Thank you.
Sätt nummer tre. Det absolut viktigaste sättet av alla jag har gjort hittills, så kommer, nej jag skojar, sätt tre, det är ingen som kommer att komma ihåg det här sättet. Så att det PB, första sättet gjordes 26 reps, andra tror jag det blev. Och liksom det här, det är ju helt liksom, det här är ju bara tråkig träning egentligen. Så det är jättetråkigt att titta på, men vi gör det för bokslutets skull. Jag gjorde 32, 26, så över 20 då, för förhoppningens skull. Det var 23 då. Där mina härskna vänner, nu ska jag köra mitt sista set här. Om jag inte räknar fel vill säga, så behöver jag göra 19 för att komma upp i 120 reps totalt. Vilket kan man hitta på skulle ju vara kul att göra av någon anledning. Så jag provar det. Thank you.